Fiskkonservator-Lubbe här tillsammans med fiskeguiden David Gross ute i Trosa skärgård och fiskar abborre, och i det här klippet kommer ni få se det här. Är du vass på det? Fy fan vad bra. Den är på nu. Nice. Oh! Vilken borre! Jag får nys om att det ska finnas schyssta abborrar kring Trosa skärgård, och guiden David Gross vet var de finns. Så jag åker upp, taggad som aldrig förr, på något som kommer att bli ett riktigt bra abborrfiske. Väl på plats så stiger förväntningarna, och de som brukar fiska med mig är välbekanta med uttrycket "jag känner det idag". Den känslan har fått lida många motgångar, men idag så känner jag det, och jag ska över kilot. Jag föredrar att fiska abborre i augusti, framförallt augusti månad, och även i början av september. Då kommer abborren in på grunt vatten och de är lätta att komma åt. För mig börjar turen som en fiskedröm. Till en början strålande väder, jag fiskar med mina skedlösa crankbaits, och efter några små abborrar i båten så går startskottet för en av mina största fiskeupplevelser hittills. Han är schysst. Oh, nice. Nice. Schysst borre. Riktigt varmt idag. Och det... För tillfället är det den här som funkar. Riktigt rolig att fiska med. Ja, ah, det är grymt. Nu är augusti och september månad. Gillar att leta där det är 2-3 meter djupt. Och gärna platta bottnar med inte så mycket sjögräs, utan det ska gärna vara kanske sand och dy. Jag brukar hålla utkik efter mycket, om det finns mycket betesfisk i området. Ofta kan man se löja som sprätter i ytan och jagande abborrar då. Och då brukar man, det brukar vara ett säkert kort. Och det är just löja vi ser i ytan när jag knyter om till en dropshot rig och sätter den på prov. Schysst. Om vad fan händer? Har han gått fast? Nej, oh, jävlar. Vilken borre! Han har svalt bra också. Han är nice. Jag såg inte ens jiggen. Nice! Vad är de biter på nu då? Det finns många sätt att knyta sin dropshot-rigg på, och i detta fallet använder jag mig av 0,38 fluorkarbonlina, men det går såklart att köra tunnare när man fiskar abborre. Klipper av ungefär en halv meter och knyter kroken ungefär 2/3 ner på linan i en variant av en blodknut. Trä kroken till ungefär mitten av linan och skapa en ögla som du sedan trär ena änden genom mellan 5-8 gånger beroende på tjocklek av lina. Öppna upp en ögla i mitten av den tvinnade linan. Ja, kom igen! Och dra kroken igenom. Fukta och dra åt.
Trimma linan om det behövs och knyt sedan en tunnare lina direkt på med en blodknut. Anledningen till att den är tunnare är såklart för att det är den som ska brista. Om tyngden sätter sig så räddar man i alla fall krok och jigg. Sänket knyter jag direkt på den tunnare linan med en vanlig dubbelknut så att jag lätt kan knyta upp och justera vilket djup jiggen ska gå på. I detta fallet går jiggen ungefär 30 cm ovanför botten. Använd din favoritjigg. Jag kör med sprojiggar och just denna turen är det Slender Point som levererar. Sist men inte minst så knyter jag ett lekande längst upp på riggen, men det går för det mesta utmärkt att köra med en blodknut direkt på den flätade spölinan. Kastar ut, låter det sjunka ner. Sen små ryck. Och det funkar utmärkt att bara testa sig fram. Lite större ryck, följt av några små ryck. Se till att ha linan spänd alltid. Så du har full kontakt med riggen. Yes! Slänger tillbaka. Hoppas på att han hämtar sina föräldrar. Ibland när tyngden sätter sig lite på ett ställe mellan två stenar kanske, så kan man utnyttja det genom att stanna på det stället och rycka lite. Bara på samma ställe så länge linan hålls spänd. Och sen är det bara till att dra en lite längre och få flytta sig. Det som fick mig till att börja dropshotfiska från första början var faktiskt att jag slapp att sätta alla jävla jiggar. Och därefter så märkte jag faktiskt att den här metoden är ju minst lika effektiv som vertikalfisket och vanlig traditionell jiggning. Och dropshot med löja. Många jiggar har skåror på undersidan där man kan lägga på luktessens. Riggar precis som till dropshot, första kastet. En liten av var. Då tar vi ett par till i alla fall. Nej. Många schyssta borrar idag tycker jag. Finns det idag? Ja, vi ska ha lite större. Jag tappade en precis. Ja, fan vad gött. Det var ett bra hugg jag hade nu. Det känns som vi har ett stim här. Ja, varför inte? Nu sitter man på. Är det sådana fin igen? Jag tror fan tar man i det. Det är några kilo borr tror jag. Oj. Här, ta fram den. Du är mycket skikt nu. Jävla borrar du drar. Vad fan är det? Den här jävla stället. Vilken borre! Nu har du din kiloborre. Grattis. Fan vad gött. Vilken borre. Nu är det bra fiskspel. Riktigt tjock.
Det är en av mina drömmar i alla fall. Fan vad gött. Tack så mycket. Varsågod. Fan detta det handlar om. Riktigt jävla bra dropshot-fiske. Så jävla härligt. Kiloborre. Schysst kiloborre. Vad ska jag få tillbaka? Abborrfisket i skärgården känns helt annorlunda jämfört med insjöar såklart. Friheten här, det känns på något vis att friheten är mycket större. Du kan verkligen åka in och hitta dig nästan som en liten sjö. Bara att det finns hur många som helst av dem. I slutet av turen, efter olidlig värme och vätskebrist som ignorerats på grund av det härliga fisket, kan man bara luta sig tillbaka, försöka ta in sina upplevelser från dagen, bara njuta och blicka mot nya turer, nya mål och nya fiskeupplevelser. Små rörelser. Jag ska döda dig. Fiskaren som åter Lubbe här tillsammans med fiskeguiden David Gross. Ska fiska ute på... Nej, det ska vi inte, för det har vi redan gjort. Inga sådana futuristiska utsvävningar. I det här klippet så kommer ni få se bland annat detta. Ja, men det tyckte jag var sjuk. Vi vill inte ha gäddor. Det är inte det idag. Inte idag, nej. He's a retard. Jag föredrar... Prata jättehögt. Krav in. För lång paus! Oh, fuck. Vad är det för kramp? Man down! Vad Nu fick jag kramp. Ja. Abborrfisket här uppe i skärgården är helt annorlunda än i Skåne. Så det är klart det är annorlunda. Det känns som att det är mycket mer frihet där ute. Det är så mycket... Men vi kan köra en utan svordomar. Nej, men vad fan, det är, vi får fan svära vad fan vi vill. Och sen så gick han som man brukar. Jävla yes.